Tjolo upp och välkommen till en ny video på min kanal. Jaha, idag är det faktiskt tisdagen den 11 april 2023. En liten uppdatering om dagen som har hänt och sånt. Jag är helt slut för efter jag har varit på min praktik. Och jag går via typ, är på någon camping och jag har fint sånt. Sen var det så här lite så, lite inte så bra väder, så vi gick en liten runda istället, så att vi gick ungefär, ungefär en mil, och det är lika med 10 kilometer ju. Så jag har ju fortfarande, jag är lite trött och sånt, det är ont i fötterna, jag har ont i armarna och jag har ont i ryggen och allt, så jag har värk över hela kroppen. Men det kommer släppa, det tar vi några dagar innan det släpper helt enkelt. Faktiskt. Ja, ska gå lite på hockey-VM idag. Så här kväll. Sverige, Frankrike. Hoppas de vinner helt enkelt. Det blir väl en liten lugn dag. Kommer också sömna tidigt tror jag faktiskt. Jag är helt alltså trött. Och nära också det. Så att det är. Ja, det är väl det här blev väl då. Faktiskt. Så att jag hoppas att ni också mår bra där ute. Och skriver ni, får jättegärna skriva ni gjort under dagen också. Så hörs precis i nästa video. Så ha det bäst. Hej då.